Hur går det i skolan då? Mycket plugg eller? Ja, oh, alltså det går bra, men det, alltså, det enda jag gör är att plugga hela tiden. Du är så jävla duktig. Ja, jätteduktig. Tack. Vi säger det hela tiden. Ja, verkligen. Jag är jättestolt som har en flickvän som ska bli sjuksköterska. Alltså. Mm. Det är ju det viktigaste yrket vi har i samhället. Mm. Men älskling. Wow. Ja, vad fint. När jag låg på sjukhus i lågstadiet, när jag hade brutit armen i gungan där, då kom det ju två sjuksköterskor hela tiden och puffade på kudden och pratade lite och serverade och boj ostmacka. Mm. Vad skitmysigt. Ja. Ja, men nu gör ju sjuksköterskor lite mer än och boj och ostmacka. Ja, självklart. Ja. Gud, såklart. Ja. Kom ju med lunch med. Jävla gott mos hade de. Alltså, det var nästan bättre än det på torget. Men Simon, vet du ens vad en sjuksköterska gör för någonting? Ja. De servar kunderna på sjukhuset. Vårdtagare heter det. Mm. Och nej, alltså jag pluggar ju medicin, symptom, sjukdomar. Ja. Det är ju livsviktigt. Alltså det är ju... Mäktigt när du säger det. Så med medicin just det. Gåshud när du säger medicin och allt på det sättet. Är... Sjukt viktigt. Mm. Gosig. Om ni ursäktar så ska jag... Ska du plugga? Nej, jag ska skrika. Nu?